Coronaviruset covid-19 sprider sig i Sverige, i Europa och i hela världen. Vi står inför väldigt stora utmaningar. Det är med solidaritet och ansvar som vi kan hantera detta tillsammans. I en tid som denna så är det viktigt att regeringen har fattat avgörande beslut för att hjälpa företagen och för att skapa trygghet på svensk arbetsmarknad. Jag vill rikta ett stort tack till alla de som arbetar under corona med att minska smittspridningen och ta hand om alla de sjuka. Ni gör världens bästa och viktigaste arbete och det finns inte ord för att tacka er. Ett virus känner inga gränser, därför är det viktigare än någonsin att vi samarbetar för att kunna klara av detta. Att vi samarbetar över landsgränser, över regiongränser. Att vi tillsammans bidrar med faktiskt all den otroliga kunskap och material som finns i Europa för att kunna bekämpa virusets härjningar. Det är endast med gemensamma regler och riktlinjer som vi skyddar oss själva men också våra medmänniskor. Vi arbetar hårt för politiska lösningar i EU. Och det demokratiska arbetet i parlamentet fortsätter, men i andra former. Viruset påverkar oss alla. Och jag vill tacka alla er som arbetar dag och natt med att minska smittspridningen. Jag vill också tacka alla som arbetar för de drabbade. Det är en ovärderlig insats och det är en insats både för människor och för samhälle. Så vårt allra största tack för det arbetet.